Och den gjorde vi en liten kul grej med också, att vi belyste, satt en lampa innanför en plexi där då, som ska lysa upp det där så du får fram det där motivet också med nunnan som sitter bakom ett viktbås. Jag kommer att skrämma mig själv när jag sitter i kranhytten mitt i natten. Copy that. Tjenare, det är på Mantorp. Vi står vid Bergstens Transport och ska titta på deras nya bygge lite. Christer, Och, berätta lite om bilen. vi har kört med Strands lampor nästan på hela ekipaget för att vi tyckte att det var rätt häftigt att ha alla de grejerna. Det har varit en resa utan dess like från start till mål. Vi började redan förra sensommaren och började planera. Tog kontakt med dig för att kolla lite vad vi skulle ha för grejer och allting och sen haft massa möten och grejer och kommit fram till det här som vi står vid nu. Bergsvägen har gjort Timmered, montera kranen. Vagnen är byggd hos Kilafors. Inredningen är hos FL Bur och stereobygget är ifrån DB Akuten och Berras Audiopart som har varit med i det, som är ett lokalt företag hemma i Rättvik. Ihop med Felix då, som har väldigt stort stereointresse. Billackeringen i Mjölby med motivlack av Daniel Fahlström. Tema Denan ifrån skräckfilms, ja det är skräckfilmer, 2 stycken finns det. Det hör väl inte riktigt hemma på en timmerbil. Man är själv ute i skogen och tänkte att det var ett roligt tema på just en timmerbil då. Så det är väl det som är tanken med det. Prata igenom hur mycket som helst vi skulle göra och allting och det, ja, så kom vi fram till det här då. Vissa är väl lite negativa, eller så här, inte negativa, men hur fan ska vi kunna åka med den här i skogen? Men det ska vi göra, den ska gå 2 skift, 5 dagar i veckan och det är bara att hålla efter och sköta grejerna och köra på och ta det lugnt. Jag tror jag har så många ungar som kan hjälpa till och hålla reda på grejerna. Jag har 9 barn och 3 utav mina söner jobbar åt mig. Så vi har en timmerbil till hemma också. Jobbar med sin far? Jo, men det funkar bra tycker jag. Vi kommer väldigt bra över den. Ja, vi har väl ryckt ihop några gånger, men vi kan ju skälla på varandra och att det liksom ändå är lugnt. Det är en luftstyrd kolv då, som sitter ihop. När du startar lampan, då åker den ut. Och sen när du slår av den, då åker den in igen. Ja, det är ingenting vi har användning för när vi sitter och lastar, men väldigt bra när när det är trångt och man vill se mycket backning. Och, ja. Jag ville ha ett lyse uppifrån och inte bara här nere efter sidorna, utan uppifrån och sen bakåt för att få en annan effekt i lyset, eller vad man ska säga då. Och då valde vi en väldigt stark arbetslampa, så den lyser ju väldigt långt också. Freedom. Ja, precis. Ja. Freedom heter den. Stämmer. Med både parkering och arbetsljus då. Ja. Red Foxen då, alla arbetslampor som är efter sidorna. Sen kör vi Dark Knight sidomarkeringar nere och även där då. Ja, som sagt, Dark Knight är det på allt. Där uppe kör vi även positionslampor och blixtljus. Det är ju de här Gloria. Ja. Dark Knight det också. Ja. Svart mörkt allting. När man stänger av lamporna, men då är det bara svart alltihopa. Och den gjorde vi en liten kul grej med också, att vi belyste, satt en lampa innanför en plexi där då som ska lysa upp det där så du får fram det där motivet också med nunnan som sitter bakom ett viktbås. Jag kommer att skrämma mig själv när jag sitter i kranhytten mitt i natten i den djupa skogen. Sen har ni andeglor under både bil och släp. Och på bilen är det då även fram under stötfångaren och sen sidorna. Och sen har vi kört sidorna på vagnen då. Där har vi kört då också de här långa Dark Knight röda på stakarna här på bilen och sen blir det också bara på vagnen sen når de. Men Ja. sen var det lite extra blixtljus här utöver de där andra boxen. Dark Knight Duo. Level 38 tummare. Bakljusen är ju också Dark Knight med blinkers, broms och parkering i allihopa. Lastar ni ofta efter väg eller? Tjällossningsperioderna. Sen kan det väl hända lite grann under årets gång också då. Och där har vi varit med om väldigt mycket att det körs så väldigt förbi oss och då tänker jag då ska vi maxa med blixtljus så får vi se om någon i alla fall kan sakta in och visa lite hänsyn där vi jobbar. När vi står på vägen då står vi
på ena körbanan och sen mötaren där är ju fri. Lastbilar och allting åker hur fort som helst så det är ingen som tar hänsyn. Ja, annars kör det väl där när man ser framstammen. Ja, då kanske de stannar. Blixtljus ska man aldrig få för mycket av. Det är samma med arbetsbelysning och just när man är i skogen. Det är så mörkt där ute så. Vi maxade allt på det här ekipaget. Jag har varit och klätt den i Danmark hos FL Bur och det var ett jäkla ljudsystem i den. Sitter 16 stycken 8-tums middar, 6 stycken 15-tums basar, 11 slutsteg. Så det är väl 40 000 watt igen. Och skärmarna där, det är undersidan utav sängen. Går att fälla ner så kan man sova där uppe. Sen har vi kylskåp och mikro i bakväggen. Sen har vi också satt högtalare på utsidan, marinhögtalare 8-tummare. Ja. För att också showa lite just så här och spela lite för björnarna i skogen. Och... Står jag här med far och son. Ja, tack för att ni har tittat! Lycka till med bilen! Ja, tack. Hej, hej!